Sonny Källgren heter jag. Jobbar på Lotus Maskin och Transport. Och jag går som arbetsledare på rivningarna. Det här är en rivning åt NCC. Vi köpte en maskin som redan hade Allquick installerat. Och då såg vi liksom hur mycket kostnad man kunde spara in på att använda Allquick. Så att därefter har vi liksom sett det som en mer kostnadseffektiv lösning för maskinerna. Så att det tar 5 minuter att byta verktyg nu. Och nu tar det 10 sekunder. Så att det tjänar ju mycket tid. Det är som en revolution. Det går inte att jämföra vanligt fäste med Allquick-fäste. Förr gick man sällan ut och böt och jobbade hellre med ett redskap hela tiden. Bröt sönder det till exempel, för du orkar inte gå ut och byta. Massa bökigt och kladdigt med oljor och grejer. Byta slangar hela tiden, det behöver man inte idag. Nu är det bara byta verktyg och köra. Helt suveränt.